världen för idag, HSV. Hjärtligt välkomna till den sista allsvenska matchen för den här säsongen. Samtidigt hälsar vi naturligtvis våra gäster från Göteborg, Västra Frölunda samt kvällens matchfunktionärer. Hjärtligt välkomna. Bästa vetenskapet får du i HSV. Bästa boendet är bostadsrätt i HSV. Bästa bosparande är att bospara i HSV. Gå med i HSV. Matchklubben kväll är som ni kan se skänka av ASG Flyg här i Norrköping. Som vanligt, bjuder Silja Lang på en kryssning för två. Kryssning till Helsingfors med sitt nya fartyg Silja Serenade. Och som vanligt kan du i programmet på mittuppslaget konstatera om du är en lycklig vinnare. Har du en autograf av Pelle Martinsson så har du under resan för två personer och kan hämta ut vinsten antingen i radiohytten efter matchen eller på Vita Hästens kansli med Lidsgatan 21. Efter matchen är det sedvanlig prisutdelning till bästa spelare i respektive lag. Priserna skänkta av HSV, dagens matchvärd, och Cloetta i Ljungsbro. Samtidigt delas även pris ut till första målskytt i Vita Hästen, supportgruppens pris skänkt av Klockarehallen. Hallå och hjärtligt välkomna ska ni vara till denna mycket spännande match som betyder så mycket för båda lagen. Eller vad säger du, Claes? Ja, för hemmalaget Vita Hästen här så gäller det att göra en bra match och ordentligt komma upp i varv nu inför playoffet som börjar på onsdag. Och för Frölunda är den kanske ännu viktigare då eftersom laget spelar för en första plats i Allsvenskan, vilket ger dem då tre hemmamatcher om man kör hela linan ut emot Leksand i finalen om en plats i elitserien. Och de har alltså den avgörande matchen på hemmaplan. Och på tal om Frölunda så ska vi börja med att titta på deras, våra gästers laguppställning. Som vi ska få en bild på här alldeles strax. Frölunda kommer hit som serieledare och ställer upp med Håkan Algotsson i mål nummer ett. Reserv på bänken idag då Åke Liljebjörn. På bänken har man också nummer 16 Arto Sirviö, en giftig forward. Första femman, nummer 18 Stefan Axelsson, 29 Stefan Larsson. Framför dem 28 Mats Lundström, 17 Peter Berntsson, 24 Niklas Andersson. Andra femman, 9 Patrik Söderqvist, 21 Håkan Nordin, 14 Patrik Karnbäck, landslagsman. Och nummer 19 Christian Lechthaler, 13 Tero Koskela. Tredje femman då nummer 20 Jörgen Palm, 6 Jonas Hed, 27 Per Edlund, 12 Mikael Andersson och 10 Serge Boisvert. Och tränare har vi Lars-Erik Esbjörs och ASS-tränare Ulf Labrotten.
Vita Hästens uppställning är att i mål står nummer 1 Conny Ylander och Magnus Andersson andra målvakt. 18:e man är Micke Sandström nummer 20. Första femman är Björn Alle Myrboll 5 och 6 John Leonard. En kedja med 17 Rickard Rage, 23 Pelle Martinsson och 24 Johnny Strid. Andra femman är 10 Magnus Sundqvist, 7 Björn Torssell backar. En kedja med 22 Thomas Johansson, 4 Peter Firsov Eriksson och 12 Johan Moen. Tredje är 6 John Leonard, 14 Mauri Likkama, 19 Thomas Norrgård, 13 Risto Jalo, Jeff Hellegard. Det stämmer inte riktigt det här, säger vi, men det kan vi rätta till efter ett tag. Tränare är Tommy Bostedt och assisterande lagledare är Göran Lindqvist och ja, manager Gunnar Svensson. Bägge lagen är på väg in. Så vi Frölunda är inne på isen redan och här kommer då Vita Hästen. Sen kan vi tala om också att i första pausen ska vi träffa, förutom tränaren i Frölunda, som är Lars-Erik Esbjörn, ska vi också tala med, det är du Claes som kommer göra det, Ulrik Bergmark om behovet av en ny träningshall. Och i andra pausen träffar vi tränaren i Vita Hästen, Tommy Bostedt. Men i andra pausen ska du Claes också träffa amerikanske spelaren John Leonard och lite grann om hur han trivs här i Sverige. Ja just det, vi var hemma hos honom i veckan faktiskt och spelade in lite grann. Vi kan väl göra de lilla tillrättavisningarna i Hästens uppställning. Det första femman, om vi börjar där då, den består av 10 Magnus Sundqvist, 7 Björn Torssell, 22 Thomas Johansson, 4 Peter Eriksson och 12 Johan Moen. Och det är de som också kommer i den stundande line-upen efter nationalsång som står närmast på programmet. Vi kan väl tala om det att det är lite extra nerv då i matchen. Frölunda är ett sånt där lag som kittlar publiken lite extra. Det är ett klassiskt namn. Så börjar det bli dags för nationalsång. Ja. Det är en sak som har blivit obligatorium på hockeymatcher. Domare i dagens match är Peter Wedenell från Glimåkra. Ja, jag ser att det är domarbyte. Ja, faktiskt är det domarbyte, ja. Det är Holsteryd. Ja. Och även linjemännen är annorlunda som står. Det är Wiström och Lindman. En kupp från förbundet. Ja. Nej, det är... Sedvanligt sett så ser vi grabbarna samlas framför sin målvakt. Ja. Och idag Conny Ylander förtroendet i Vita Hästens kassa igen. Efter att ha varit borta ett par matcher. Ja, Magnus Andersson har ju spelat de två senaste då mot Skellefteå här hemma och bor och borta i torsdags och har gjort det mycket bra. Och ändå är Conny då den som har spelat mest och får förtroendet ikväll. Kör vi igång med line-upen och Håkan Algotsson i Frölundas kasse presenteras. 29 Stefan Larsson och nummer 18 Stefan Axelsson. Niklas Andersson, lillebror till Micke Andersson som spelar i NHL. Och Peter Berntsson och Mats Lundström. Hästens lag presenteras här. Ylander som sagt och Sundqvist och Torssell. Thomas Tompa Johansson. Firsov Eriksson. Så Johan Moen ihop med de grabbarna idag. Det är en ny kedja. Har inte spelat ihop tidigare utan Johansson Eriksson har gjort det. Men Johan Moen är ny. Var heller inte med i förra matchen. Ja, har du något tips Klasse? Ja, jag tror att
faktiskt idag så tror jag att Frölunda blir för svåra för Vita Hästen. Ja. De har ju enormt mycket på spel. Det är ju nästan att deras playoff inleds idag till elitserien, i och med att en seger alltså ger dem hemmamatch vid en eventuell femte avgörande match i finalen mot Leksand. Och, ja, matchen har kommit igång. Det är pucken i Frölunda zon. Backarna spelar där mellan sig. 18 är Stefan Axelsson bland annat. Det här är Frölundas normalt sett bästa kedja, bästa femma. Lägger de ut pucken lite på måfå. Björn Torssell som skickar in den tillbaka i Frölunda zon. Stefan Larsson som passar upp till backkollega Axelsson. In i Hästens zon. Det är närkamp mellan Leonard och två Frölunda forwards. Nu vinner Frölunda forwards. Oj, farlig chans omgående. Och deras lefthauler som sköt utanför. Leonard skickar in den i Frölunda zon. Johnny Stride oroar. Håkan Nordin. Ja, farligt. Björn Myrvold avvärjer. Pelle Martinsson. Hästen center. Fina dragningar in i Frölunda zon. Rickard Rage kommer först på den, ja. Byten i bägge lagen. Tredje femmorna in. I kamp mellan Myrvold och nummer 14 är Patrik Karnbäck i Frölunda. Nej, ursäkta mig. Jo, oh, där är det. Bra pass, Norrgårds skott. Backtäcker. Ja, fint anfall. Häcker det sig till att pucken behålls i Frölunda zon. Ser ut. Tar det Häcker det som hämtar puck i egen zon. Uppspel till Hellegard. Och så Jalo. Ja. Tveksamt faktiskt. Hela pucken måste vara utanför linjen. Det ser en väldigt bra matchöppning här med mycket spel. Det var alltså första avlåsning här efter över två minuters spel. Ja, det är precis så folk vill ha det. Vita Hästen öppnar optimistiskt också. Det är intressant att se den här kedjan som var inne alldeles nyss. Det består av Hellegard, Jallo och Thomas Norrgård. Det är ja, också en nykomponerad kedja. Ska Hellegard bli den som får fart på Jallo? Det har lite trögt för Risto tyvärr här i Allsvenskan. Ja, inledde väldigt bra. Leksand borta bland annat. Och sen har det varit lite trögare. Hoppas att det är en vändning här ikväll kanske. Han har ju stora kvaliteter, det gäller bara att plocka fram det. Nu konferens med domaren i spikerbåset här av någon anledning. Ja. Tydligen har målvakten lite synpunkter på lyset i hallen, men jag tycker vi kör vidare. Ja, tekning. Gunnar Berntsson och Filsov Eriksson. Tidigare lagkamrater. Ja, just det. HV71. Ja, stämmer. Offside igen. Offside. Den här femman som Frölunda har inne nu är ju väldigt namnkunnigt. Nummer 24. Niklas Andersson då bland annat, som anses vara en bland Sveriges mest lovande spelare. Ung kille. Peter Eriksson som bryter passningen i mittzon. Frölunda försöker bygga upp nytt anfall utifrån egen zon. Där var det stopp. Forssell, Sundqvist. Ja, bra pass till Firso. Bra läge. Johan som går på mål. Peter Eriksson håller pucken väldigt kallt. Rundas målet. Bra pass. Skott! Oj, vilken chans! Ja, Algotsson fick bekänna färg i Frölunda-kassen. Filsson Eriksson visar ju ett underbart spelsinne. Mycket. Håller pucken föredömligt och sen stöter Leonard på ifrån vänsterbacksposition. Vi ser det här. Bra. Helt fri. En vänsterbenskydd räddar Algotsson. Ja, har lite tur sen att han får pucken i behållning. Första stora chansen, Claes. Ja, Filsson promenerade alltså med pucken ända från mittzon och runt hela Frölunda-zon. Ja. Ja, Johnny Strid vinner tekningen.
Leonard lägger mera pucken på mål. Kamp i högerhörnet i Frölunda zon. Jaha, pucken knappt ut. Leonard behåller han. Och Johnny Strid. Ah, tappar pucken i sista dragningen. Patrik Karnbäck. Det är landslagsspelare. I fjol val till årets nykomling i elitserien. Ja. Då gjorde han hela 53 poäng i elitserien. Jag tror fördelat på 26 eller 27 mål. Och haft det lite tyngre år. Som hela Frölunda har haft givetvis. De spelar alltså i Allsvenskan. Det är ju så att de två sista lagen i elitserien då vi går till juluppehåll, de flyttas ner till Allsvenskan. Och det var då Frölunda och Leksand. Tekning gjord. Som Jallo förlorade och pucken är i hästens zon. Hellegard, vänster på sig. Ja, inte så tokig puck. Från Norrgård hinna först till. Bra pass. Ja. Heikele som får. Det trångt i hörnan. Norrgård, Jallo försöker. Norrgård har pucken igen. Bra, kommer ut från hörnet. Fina dragningar. Ja, bra jobbat Norrgård där nere. Ja. Jörgen Palm som puck som går väl till Isa. Nej, spelar på sig Lineman. Magnus Sundqvist, före detta Frölunda, kom därifrån till Vita Hästen inför förra säsongen. Thomas Johansson avlöser Sundqvist. Börjar om. Sundqvist igen. Lite problem med pucken och zon i alla fall. Sundqvist igen. Eriksson. Tyvärr sånt där som domarna tillåter alldeles för mycket. Det ser vi ett exempel på Johan Moen blir inknuffad i anfallszon. Med offside som följd. Det är egentligen en utvisning. Det ska ju vara en så kallad interference då. Att man hindrar motståndare som inte har pucken. Moen här i höger bildkant, vit spelare som blir då inknuffad i Frölunda zon och därmed blir spelet avblåst. Så att det är nummer 18 i Frölunda som gör ett regelfel, men det får passera. Tyvärr alldeles för ofta. Ja, det är väldigt sällan som domarna tar för det. Leonard vänder upp fint, men blir av med pucken ändå. Bra assistans av Myrvold. Ja, det är misslyckat uppspel då som den Myrvolds strid. Ja, vi spelar 5 minuter utav matchen och det ser ganska bra ut för Vita Hästen. Ja, tycker nog att Hästen har tagit viss grepp faktiskt och haft också den enda målchans som har varit då. Det var John Leonard som kom i friläge. Frölunda hade ju en halvchans i första bytet där man fick, tror det var Lechthaler som hade en skottchans. Ja. Så Martinsson upp med pucken, får inte ner den. Ja, Frölunda utvisning. Här är det just för interference. Interference, ja. Det var Patrik Karnbäck som... Det är nog riktigt, även om den här gången var mindre befogat än förra bytet. Då han inte tog ut. Jag ska säga att jag... Ja. Det syns egentligen inte i bilden. Nej. Menar de den på Myrvold? Ja. Utvisning var det i alla fall. Domaren vet bäst. Ja. Nu går Hästen alltså in i någonting som kallas powerplay. Och det betyder att vi spelar i numerärt överläge. Hästen 5, Frölunda 4. Och just den spelsituationen har inte stämt så bra för Vita Hästen senaste matcherna. Vi får se här om... Nej, det blir stopp. Och börja om egen zon. Nalle Myrvold och Johnny Strid kommer ner för att hämta. Lämnar där till Pelle Martinsson och sen
Bra i mottaget av Leonard. Leonard har startat bra. Ja. Rauli stod på fel ben. Annars är det alltså okej att man har den ena skridskon innanför blå linjen. Bara den andra då är kvar på... Ja. Inte över så att säga. Det där var en spelsituation där Frölunda har fyra stycken på blå linjen. Här ser vi det. Och det är väldigt svårt att dribbla sig igenom den där försvarsluren. Det är lite effektivare att lägga ner pucken i Frölundas kortplank och hämta den där. Ja, helst när man har Rauge på språng framåt. Ja. Kommer Jalo djupt ner och hämta Heike och behåller pucken. Tar fram den över röda linjen. Så, bra spel i Jalo först. Vi håller pucken. Vi håller bra. Ja, måste han ha assistans. Får han in. Oh, Hellegard som stöter till. Norrgård som... Så Jalo igen. Norrgård igen. Likama som... Ja, nu har vi lite organisation här för första gången. Nej, det behöll inte länge. Heikele behåller pucken i Frölunda stol. Frölunda spelar stressa hela tiden så att hästen spelar får tidsnöd. Vi håller pucken i zon. Bra, Likama. Lugnt ner till Hellegard som får uppvakten direkt. Norrgård. Hellegard. Nu då? Får vi lugna ner oss? Nej, det är på sig. Väldigt stress. Effektivt. Pucken i zon. Snabbt uppspel, ja. Så har inte Frölunda hunnit bytt. De var nämligen samma manna på isen som startade det numerära underläget för dem. Ja. Men han byter nu. Jalo igen i höger position. Ja. Bra pass! Skott! Ja, Sundqvist som får det där genomspelet. Genom Frölundas skott, men skottvinkeln blev tyvärr lite för illa. Ja, det blev ett skott på mål i alla fall. Vi ser det här, det är Jalos passning rätt igenom då. Kommer han lite för djupt ner Sundqvist och Algot som kan avvärja. Nu fyrs av in igen, börjar dirigera direkt. Ja. Förlora den teckningen. Oavgjort kan man säga. Boen, Thomas Johansson som kampas. Ja, vi håller hästens första femma med Filsov vid spetsen. Och Micke Andersson som tekar mot Filsov. Ja, vinner Filsov. Lite trångt direkt. Per Edlund är vass Frölunda forward som går till angrepp. Hamnar i hörnet. Ja, Torssell som... Brottas med puck och motståndare och pucken i zon. Ja. Micke Andersson försöker bygga upp och hästen spelar på sig omgående. Bakom eget mål. Puck som går till icing. Det ska vara icing. Här ser vi ett exempel på att Frölundas uppbyggnadsspel nerifrån avvärjs ganska effektivt av Vita Hästen. De får inte igenom några passningar i mitt zon. Bra början för Vita Hästen. Ja, hästen har greppet om matchen sedan, ja. Tycker jag. I viss mån i kraft av ett 5-4 överläge givetvis, men även ändå. Vi får se kämpen strid på isen. Ja. Strid och Martinsson och Rauge i en kedja då, har Nallemyr och Leonard backa bakom sig. Strid som tar mycket tekningar, normalt duktig tekare i Vita Hästen. Ja, förlorade den. Stefan Larsson som gör bort den, men sen får han flera hästar. Får vända om, ja, kommer inte förbi. Ut på
till Niklas Andersson som lägger den till Leonard. Startar nytt anfall. Niklas Andersson, och passning ut till Mats Lundström. Skott som Myrvold täcker. Ett farligt läge. Niklas Andersson, oj, farligt skott strax utanför. Här har domaren blåst in ett par minuter för två blockeringar vid sargen, vilket inte är tillåtet. Man får alltså inte blockera pucken vid sargen. Nu förekommer den då. Här ser vi Niklas Anderssons ispuck som smiter strax utanför Gylanders högra stolpe. Det är väl just i de där lägena som Frölunda är vassa. De har kommit djupt ner i vår anfallszon och börjar så att säga rulla upp försvarare. Jallo vinner teckningen. Oj, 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 lite gammal miss. Kornbäck, bra pass. Alldeles för osjälviskt. Han var ju fri. Oj, snyggt av Nordgård. Oj, oj, vilken chans. Ja, händer det mycket på ett par sekunder. Vi hinner inte med här. Men det är ju farlighet först i hästens mål och sen kommer ju Thomas Norrgård gör en enorm prestation här på högersidan. Där han trots sträng uppvaktning, här säger vi det, kommer in på mål med puck. Och även sig själv. Inte så lätt under lägena. Två. Där når den där i kamp med Nordin. Ja. Och här är han på gång och får ni Algotsson och får väl det också. Ja, starkt, där blir det lite. Han är förträngt för att få pucken högt upp. Ja, bra täckt av Algotsson också. Men att Kornbäck, att han passar. Ja, det är ju i läget innan. För hemmalaget tackar att ta emot bara. Han är alltså helt fri med Gylander innan när han slår en bakåtpassning till hästenspelaren. Ja, Mikael Andersson över blå. Där var det stopp. Torssell, bra pass direkt till Pirsson. Bra läge. Kommer in. Håller i igen. Bra pass. Ja, det blev det. Thomas Johansson som vinner pucken. Bra dragning, Moen. Sundqvist. Det är Mikael Andersson som försöker uppbyggnad av anfallet. Bryter vi elegant. Kliver fram perfekt. Torssell. Pucken kvar i Frölunda zon. Sundqvist lägger ut den. Björn Torssell. Pirsson och Eriksson elegant förbi två man vid en dragning. Där blev det trångt. Rager först på pucken. Det är Niklas Andersson igen. Mycket bra backspel av Leonard. Ställde sig mitt för bara, kan inte åka igenom honom. Niklas Andersson som sagt som är lurig. Pucken här igen i mittzon. Lura först Myrvold. Sen, Man ser att han har det lilla extra. Ja. Stefan Axelsson som sänder in pucken som Gylander stoppar. Pelle Martinsson. Oj! Ja, där har han kunnat ta. Tog ingenting där. Där tar han hakning på Mats Lundström. Ja, det var även en klar utvisning innan på ett överfall på Leonard. Ja. Se det här. Här kommer, han kommer bakifrån. Men där är ju en. Ja, en armbågstackling eller liknande. Nej, ja, det är ju armbågstackling. Interferens mycket på en gång. Men det var alltså inte den situationen som förorsakade utvisning. Det här kommer istället. Här istället. Mats Lundström som hakar upp Pelle Martinsson här. Ja, det är fullt. Ja, det är inget att säga. Nej. 11 och 14 har vi spelat. Ja, på Jall och Norrgård. Vi har Fällegård förtroende. Heikel spelar direkt. Lickama. De gjorde det bra förra gången. Ja. De etablerade ett fint powerplay. Och nu är Norrgård pucken här. Vi får se här om vi kan organisera spelet. Där, nu börjar. Ja. Bra. Jall och Hällegård i samspel. Lickama. Ja, det blir trångt. Skriver Jallo till.
Hellegard är bra på små ytor, tappar pucken lite. Nej, så tar han igen. Bra, bra pass till Heikkilä. Skott kommer. Algot och retur. Ja. Bra försök. Jalo. Bra pass. Klickar man in i Frölundas zon på assistans av Norrgård. Så Jalo igen. Verkar på bettet ikväll. Hellegard. Trångt om utrymme. Det är för trångt. Pucken ur zon. Spelar byten och in kommer då Firs och Thomas Johansson Moen. Johansson som avvaktar så att bytet är klart. Firs och pucken över rödlinjen. Gråspass, Sundqvist. Det håller pucken, täcker. Firs och lite uppvaktad. Och ändå till ett pass till Johansson. Här är bra läge för Thomas Johansson. Oj! Oj! Jag spelar! Vi håller pucken, Torssell. Ja, bra prestation, men tyvärr pucken ur zon, då är hon på nytt. Det är bara 12 sekunder kvar av utvisningen nu. Torssell, Forssell, Torssell, Eriks. Oj! Ja. Vi håller kontrollen, gör Filsov. Vi ser Rage. Frölunda åter fullt manskap. Ja, kommer vår vän Rage i full speed, plöjer lite för mycket folk. Bra Myrvold framför målet. Där är Martinsson. Tappar pucken. Det är farligt läge. Ja, lugnar upp sig. Strid. Oj, det var en dragning i högerskolan. Verkligen. Inte varje dag från John. Nej, jag skulle... Mycket god balans det. Ja. Rage Strid som är högst upp på banan och försöker avvärja Frölundas speluppbyggnad. Ja, det är Strid som får ingen ordning på sitt spel, Frölunda, tack vare hästens goda defensiv. Ja, Frölunda ställer ju ofta upp i buskydd och ja. Vita hästen ställer bara upp och väntar och sen bryter man i mittzonen. Ja, vem gör första misstaget? Ofta har det varit Frölunda hittills. Farligt läge! Bra, Myrvold täcker pucken föredömligt. Ja, det var Per Edlund som höll sig framme där och fick iväg ett ganska farligt skott. Ja. Kommer från Björklöven, en av Frölundas nyförvärv inför året. Ja, men här ser vi då Thomas Johansson, ett jättefint läge där. Spelar han osjälviskt, för osjälviskt. Och Moen får inte riktigt höjt på den pucken heller, så Algotsson avvärjde. Klickar man tillbaka till Jalo. Heikkilä. Bra pass till Norrgård som in. Ja, tyvärr. Här kommer in Hellegard. Skott. Ja, bra försök. Ja, han spelar bra den här femman. Heikkilä blir uppvaktad. Klickar man får in pucken. Hellegard, bra läge. Här är mål. Nej. Och Norrgård skulle skjuta. Det är mycket passningar nu. Ja. Mats Lundström, bra läge. Lämnar över till Larsson. Gylander står kvar och avvärjer det skottet. Och Jalo lyfter ur egen zon. Helt riktigt. Spelar byten. Farligt byte. Stefan Axelsson som mer eller mindre ger bort puck. Thomas Johansson. Och så Peter Filsson Eriksson. Ja, det är lite synd. Får inte lite kontroll här efter Farnbäck. Torssell försöker. Ja, skottet långt utanför. Moen, pucken ur zon. Firso som blev han både klubba och handska. Ja. Torssell skriver fram och gjort det bra hela matchen så här långt. Ja, där åker han på en tvivelaktig utvist. Mycket tvivelaktig, men... Torssell som alltså attackerade Lechthaler. Christian. Ja. Nu
Frölunda. En ny produkt som Västerfrölunda tagit upp till idag, tror jag. Undrar om han inte gör debut idag rent av. Ja. Tagit upp honom från sitt eget juniorlag. Det är alltså en egen produkt. 19 år gammal, tror jag. Mm. Yngre spelare på frammarsch. Får vi se här om hästen klarar av boxplay. Frölunda börjar med Boys Wear, Micke Andersson och Per Edlund. Palm, Hedbackar, Pelle Martinsson förlorar tekningen, så Frölunda har börjat byggt upp ett powerplay som det heter. Pass ner till, skott utanför, Palm, pucken, nej, ursjon tänkte jag säga, men det blev det inte. Farligt läge. Farligt läge, ja. Bra täckt, Myrvold. Nalle Myrvold som ofta agerar extra målvakt i de här lägena. Ja. Ja, Jolander är med. Ja, första tack vare då att 5-4 spelar. Det är första gången som Frölunda får till ett mycket tryck på Nylanders bur. Man ser här att det är rätt viktigt att vinna teckningarna. Pelle förlorade den och tack vare det får de, ja, allra helst då i, organisera sig. Ja. I det här läget när de har ett powerplay, det får de direkt chansen att ställa upp. Ylander är säkert med i trängseln fram på mål. Ja, hittar också åt pucken där, lägger han på chansen på. Ja, Jalle förlorar också den teckningen. Frölunda, oj, farligt pass. Frölundas normalt sett vassaste femma inne, Niklas Sand. Pucken ur zon. Tackar vi för. Vi börjar om med mittzon. Jalle som irriterar. Stefan Larsson. Pucken in med Peter Berntsson, Niklas Andersson. Misslyckat skott, Mats Lundström. Jobbar hårt. Jallo skickar ut den nu. Ut i mittzon. Ja, Hellegård som förtjänstfullt stör Peter Berntsson. Hårt av Sundqvist ner till Algotsson i Frölunda-buren. Börjar om där på nytt. Axelsson. Karnbäck kommer med rätt hög fart genom mittzon. Myrvold. Där tar det stopp. Leonard som är först i hörn skickar med lite kraft. Men pucken blir tyvärr kvar i zon. Firsov lyfter ut den. Vi har bara 12 sekunder kvar av Torsells utvisning. Håkan Nordin, diagonalt in i hästens zon. Bra backspel av Leonard. Och hästen är fullt lag på banan och därmed blir icing. Ja, Leonard öppnar verkligen starkt där i försvaret. Ja, spelar väldigt stabilt och släpper liksom inte någon över bron. Ett starkt backpar, det är Myrvold, Leonard. Håller mycket högklass. Verkligen. Vita hästen har totalt sett gjort det mycket bra första period, får vi säga. Ja. Det är inte bara de här backarna som har spelat bra, även Torssell och överhuvudtaget hela laget bra framåt med Jarl och Hellegard och Firsov här. Strid som återstår 2 minuter av första perioden, tar teckning mot Mikael Andersson, förlust igen. Skott som inte går fram på mål. Myrvold som tillsammans. Ja, bra puck för Hage blev det till slut. Här kommer Strid. Nu är det utvisning på gång här. Ja, interference på som Rickard Rauger åker ut för. Hästen får då chansen att spela 6-5, men där tog det slut. Lite väl onödigt tycker jag. Det är deras Jonashet som både lite vårdslöst när han hade Rauger. Det var upplagt att domaren skulle visa ut. Slutet av perioden så här kan det vara en extra fördel att spela 5-4 på det sättet att de som är fyra är lite trötta kanske. Vi får se det som tredje gången gilt. Det är tredje gången den här perioden som hästen har överläge spel 5-4. Firso mot Berntsson vinner. Skott kommer. Heikel är mitt på Algotsson. Hårt skott. Men
gick direkt till hans bröst. Jag tycker mig ändå se att hästen idag försöker att mata Heikele så att han ska få skjuta mer i 5-4 lägen än vad det var tidigare. Han har ju ett enormt skott. Men han kanske inte utnyttjat det så mycket hittills i serien. Det är Vita Hästens back som skjuter bäst. Det tror jag. Man har alltså coachat upp från Tommy Bostedt här genom att sätta in Hellegard istället för Johan Moen här tillsammans med... Ja. Och även då Magnus Sundqvist istället för Lickamann som back. Ja, just det. Se om man åstadkommer önskvärt resultat. Ja. Då behåller pucken först och främst. Nej, det är Frölunda som får en kontringschans. Ja, Firsov är med tillbaka och täcker av Niklas Andersson som hela tiden är den som är framme när det drar ihop sig. Sundqvist som får bygga upp på nytt via Heikele. Ska Firsov pucken. Ja, han får den där. Fick den lite för sent där. Ja, bra pass till. Bra. Faller lite olyckligt Hellegard där. Lite oturligt. Det blir en mot en situation här. Karnbäck mot Heikele. Han vänder om. Vill naturligtvis att tiden ska gå bara. Ja, bra samspel Stefan Larsson, Karnbäck. Ja, hästen måste in med fräscht folk igen. Ja. Rauge som stör från Karnbäck. Återstår bara drygt 20 sekunder av perioden. Johnny Strid tar upp pucken in genom mittzon. Bra fart på skridskorna. Bra att ta sig igenom. Rätt bra, bra pass också. Tyvärr lite för brant för Pelle Martinsson. Ja, lite för lös. Nu har vi bara 10 sekunder kvar. Lite för svagt skott av Pelle Martinsson. Och periodvila. 0-0. Jag ska försöka ta mig neråt här så ska vi få en pratstund med Lars-Erik Esbjörs i Frölunda. Vi får bara avrunda med att säga att det är ett knappt övertag för Vita Hästen. Och skapat något fler chanser. En rätt bra period. Där, respektlöst spel från Vita Hästen. Och, ja, det blir intressant att se fortsättningen. Lars-Erik, man kan nästan undra vilka det är som leder Allsvenskan när man tittar på den här matchen. Ja, oh, i och för sig kan jag hålla med om det, va? Men att det, vi måste spela lite snål på bortaplan och försöka hålla ihop laget. Och jag tycker vi har fungerat mycket bra i första perioden. Va? Ju längre vi kan hålla nollan, ju stressare blir Vita Hästen. Nu har hamnat en del i numerära underlägen här. Ibland lite, tycker vi, lite onödigt. Ja, det är jag beredd att hålla med om. Det, men det kan bero på att vi har så stark vilja och att... Det är mycket, lite skit, va? Okej, det köper jag. Känner du att ni är lite nervösa här? Ni vet vad som står på spel. Det är naturligtvis oerhört betydelsefullt för er att vinna den här matchen. Ja, visst är det det, va? Kan vi vinna då, då har vi 3 hemmamatcher då. Det betyder väldigt mycket nu, bäst av 5. Så att det är väl lite grann av den pressen som vi känner själva också. Att, och därför kanske det låser sig lite grann i spelmässigt. Men jag tycker disciplin, så speldisciplin är helt suverän. Du tror att det kommer att utvecklas ungefär som du har tänkt dig framöver här också i matchen? Ja, det tror jag. Det är som jag säger, ju längre vi kan hålla nollan, va, just med en pressare vid Vita Hästen. Och vi har med 40 minuter på oss att göra ett mål framåt. Vad säger du om Vita Hästen så här långt i matchen? Ja, jag tycker de gör en mycket bra match. Och, de spelar ju hockey och de gör mycket bra.
Om vi tittar lite framåt här nu då, man kan inte undgå att intressera sig för er final här mot Leksand nu i, på onsdag början, eller? Ja, den börjar, vänta sen nu. Vad är det för dag nu? Det är söndag. Ja, på onsdag börjar, ja. Vad tror du om det här? Ni börjar? Nej. Nästa söndag börjar, den tionde börjar. Okej, okay. det är mindre intressant då, i och för sig. Men vad tror du om de matcherna? Ja, det som jag säger, kan vi få tre hemmamatcher så tror jag att vi har stora möjligheter att göra. Jag önskar dig lycka till för att gå in och ta hand om grabbarna. Ja, tack. Tack. Vi ska få med oss ett bekant ansikte här ifrån Himmelstalundshallen som har dykt upp på läktaren. Han kommer vandrande neråt här, det är Torgny Bendelin. Jag ber att vända dig fram här. Tränade Vita Hästen under 4 säsonger och flyttade då den här säsongen härifrån. Vad säger du om grabbarnas insats så här långt? Ja, det är första matchen som jag ser Vita Hästen den här säsongen. Så att, ja, men jag tycker det ser bra ut. Jag har ju inte sett någonting hur det har varit förut. Va, men jag tycker det ser beslutsamma ut och de har bestämt sig för att de ska ta poäng här ikväll. Det tycker jag, det kan man säga. Alltså. Sen tycker jag också, de har ju, kunde jag faktiskt ha gjort några mål också. Frölunda har haft ett bra grepp på spelet. Ja, jag tycker klart att Frölunda har inte haft så mycket. De bevakar mest va? Och är noga med att försvara sig. Sen får de något läge och försöker de hugga då, va? Men de har nästan inte skaffat någonting tycker jag. Vad tror du om Vita Hästens chanser framledes sen när det stundar i playoffer? Ja du, allt kan hända. Det är en öppen historia va. Jag tror ju att Hästen är klart bättre än de här playoff-spelande lagen. Jag var själv och såg Troja och Örebro i onsdags och jag tycker att det är klassskillnad alltså. Men sen vet man ju att playoff är playoff och allting kan hända. Har man en dålig dag och de har en bra dag så då kan man åka dit. Det är liksom, men jag tror att sen verkar de fysiskt starka här tycker jag. Man ser att Hästen är starkare än Frölunda ikväll här va? Och det är ett bra tecken tycker jag. Och har de liksom den nivån när de går in i playoff här nu då... Alltså, man ska veta, om man spelar hockey i 8 månader nu va, då är det bra att känna sig stark alltså. Jag pratade med några av spelarna före här, de sa att det känns bra, känner liksom att de har mycket kraft kvar va. Och det tror jag till exempel att vi levde väldigt mycket på förra säsongen. Det är så här att Vita Hästen har kommit 5:a i Allsvenskan och 2 år i rad innan den här säsongen. Ja. Och idag avgörs det var man hamnar i år, men det lutar väl åt kanske en 5:e eller 6:e, möjligen 7:e plats i sämsta fall, men att... I kvalserien i fjol så framstod ändå Vita Hästen som egentligen det bästa laget, trots att ni då inte gick upp. Vad tror du att det är just styrkan det här? Vad snällt sagt. Ja. Men tror du att det är just den fysiska styrkan som gör det här, att man då kanske hade kraften? Ja, jag tror ju att alltså, precis som Hästen i år va, så var ju vi själva missnöjda med 5:e platsen i fjol. Man ska komma ihåg en sak va. Och det är att vi missade 4:e platsen på målkvot i fjol. Vi var 1 poäng ifrån 3:e platsen i fjol faktiskt. Och det var alltså en besvikelse för oss att komma 5:a då va. Och det gjorde att man kanske hade lite extra revanschglöd då till playoffet. Och det är kanske samma sak i år också vad jag förstår det va. Så att, men jag menar, Hästen är ju inne i en byggnadsprocedur där man liksom försöker ta ett steg för varje år va. Så att, det kanske kan gå ännu bättre i playoff i år, vad vet jag. Jag hoppas alltså, för att man har ju fortfarande hjärtat kvar och man känner för spelare och ledare och... Det är roligt att vara här. Ja, det är bra. Det är roligt att ha det här också. Då tackar vi för det så länge. Ja, tack ska du ha. Tack. Jag ska lycka till. Här har vi Ulrik Bergmark, stark man i Vita Hästens styrelse. Du är väldigt starkt engagerad i frågan om en ny träningshall till Norrköping. Varför jobbar ni så hårt med det? Ja, så vi har ju pratat i termer av att den här frågan är en överlevnadsfråga för föreningen. Och det beror då i huvudsak på två saker. A-lagets frammarsch under de senaste åren, det är ju bekant för allihop här i Norrköping. Vi har ju spelat i topp och allsvenskan har ambitioner att gå upp i elitserien också. Det här har ju i sin tur då medfört att vi har väldigt stor efterfrågan på ungdomssidan och vår ungdomsverksamhet har under de här åren också breddat sig. Vi har idag ungefär mellan 500 och 600 ungdomar i föreningen.
och vi har nått taket för möjligheten att erbjuda dem istid. Det är så att säga kontentan bakom varför vi har jobbat med så hårt. Ungdomslagen tränar så vitt jag förstår mestadels på idrottsparkens anläggning idag. Den finns det väl vissa planer för? Ja. Frågan har ju blivit akut nu sista året eftersom idrottsparken ska byggas om till EM-fotbollet 1992. Nu kanske det här inte enbart en huvudfråga om byggnaden av idrottsparken, utan det är vår ungdomsbredd idag som gör det helt nödvändigt för oss att få en ishall till. Men det är klart att det är ombyggnaden av idrottsparken spelar sin roll också. Är det realistiskt att tro med dagens lågkonjunktur och kärva tider att kommunen ska finansiera ett hallbygge till? Det vore önskvärt, men vi måste vara realister inom föreningen också. Och jag tror att ska vi kunna få det här till stånd så måste det bli någon form av samverkansprojekt mellan kommun, näringsliv och föreningen själv. Och det är på den fronten vi har jobbat de sista ett och ett halvt åren. Vilka har ni kontakt med i det här ärendet? Vi har ju fört en diskussion med kommun, låt säga, sedan flera år tillbaka, men det har blivit intensifierat sedan hösten 89. Och jag tycker nu att vi har en förståelse från kommunen att det här måste till. Vad vi har diskuterat med dem, det är formerna för det. När tror du att det kan bli verklighet? Att, jobbar man med föreningsverksamhet, då måste man vara optimist. Va? Det här skulle egentligen, om man ser till behovet, redan vara genomfört. Va? Men låt oss hoppas att vi skulle kunna få det här inom närmaste året eller två år. Har ni kommit så långt att ni har några planer för var en eventuell hall skulle ligga? Vi ser ju Himmelstalundsområdet som det enda alternativet. Här nere erbjuds ju en bredd av service. Vi har ju den här hallen här och vi har omklädningsrum och vi har ismaskiner och parkering och alltihop. Alltså jag ser inget annat alternativ till Himmelstalundsområdet. Bra, då tackar jag dig så mycket för det. Tack så bra.
Bästa medlemskapen får du i HSB. Bästa boendet, en bostadsrätt i HSB. Bästa bosparande, att bospara i HSB. Gå med i HSB. Matchklubbarna i kväll skänka av ASG Fly här i Norrköping. Som vanligt hoppar Silja Line ut en resa på två och kryssning till Helsingfors med sitt nya fartyg Silja Serenade. Har du Per Martinssons autograf på vinduppslaget i ditt program så har du vunnit Siljas resa till Helsingfors och kan hämta vinsten i radiohytten efter matchen eller på Viva Hästens kansli med Riksgatan 21. Välkommen ombord. Jaha, får vi starta upp inom någon minut bara andra perioden. 0-0 efter första, lite grann övertag för Vita Hästen. Även om Frölunda hade då ett par lägen som var fina i de spelade 5-4. Oviss fortsättning där kanske det är så att Vita Hästen har skaffat sig lite självförtroende för framtida matcher som kommer i playoff eftersom den här första perioden har innehållit rejält spel både med puck och utan puck och skapa en hel del målchanser där Håkan Algotsson har fått gjort en del avgörande räddningar. Vad tror du om fortsättningen, Claes? Ja, nu är det nästan så att jag svängt över lite grann. Jag frågar ju för att du tippar ju Frölunda vinst. Ja, nej, jag håller väl fortfarande kanske fast vid det ändå här, va? Men att jag pratade ju med Esbjörs här i pausen, ja. En intervju som du förmodligen inte hörde. Nej. Men han var inne på att det gick ungefär som enligt deras ritningar då. Jaha. Och det var att? Att man spelade lite avvaktande och kyligt och disciplinerat. Ja. Och Rickard Rage som kom på högerkanten men inte kom in på mål. Det är då Stefan Axelsson som är högt upp i Hästens zon. Myrvold som tillsammans med Jonny Strid på ut pucken. Karnbäck om i mittzon, men det är Sundqvist som lyfter tillbaka. Gylander, Myrvold som... Ja, då. Ja, det blir trångt om utrymme för Myrvold. Men Jonny Strid skickar över den på andra sidan. Sundqvist, Jalo. Johan Moen var det, ursäkta mig. Ja, Moen är i full karriär in i Frölunda-zonen. Styrs ut mot vänsterhörnet. Frölunda börjar om. Offside. Red line offside. Går pucken alltså över två linjer. Då blir det så kallad red line offside. Ja, han var inne på det här i Esbjörs också att man försöker spela ungefär på det här sättet mot, eller ja, på bortaplan helt enkelt. Att man spelar lite kallt och kyligt och avvaktar rätt lägen när man går framåt. Ja. Samtidigt så var han faktiskt imponerad av Vita Hästens spel så här långt. Ja. Tyckte att man spelade hockey då på, med betoning på spel här. Ja. Jalo som vinner pekningen och Heikele vinner utståndarna zon. Ja, Norrgård som får fast pucken tillsammans med Hellegård. Frölunda börjar om. Ja, fin dragning. Skottet utanför var Jonas Hed. Frölunda som via Per Edlund. Jalo som förtjänstfullt. Heikele. Mycket närkamper. Jalo vinner pucken. Tar fram den i zon. Bra pass till Norrgård. Det är lite för hårt uppvaktad. Skarva Micke Andersson direkt. Och Mare Lickamann som tänger och bryter. Och Kari Heikele. Bra pass till Jalo som tyvärr inte fick han till Hellegard. Men Lickamann stöter in pucken. Ner till Håkan Algotsson. Frölunda målvakten. Ja, det öppnar ungefär som första perioden här. Bägge lagarna ger inte bort någonting utan
Ska man in då på mål så fordras det en hel del kraft och fart för att få ett skottläge. Eftersom bägge lagen har hittills spelat bra försvarsspel. Det är Pelle Martinsson, Rauge och Strid. Som är mot Peter Berntsson som Pelle Martinsson ska teka. Pelle har så här långt för sin fjärde tekning i matchen och förlorar sin tredje, har vunnit en. Misslyckat pass som mot Icing. Tar en titt på anslagstavlan här så ser vi att Leksand då för toppstriden räknat möter ju Team Boro. Där står det 1-1 för närvarande. Mm. Björklöven leder över Mora med 1-0. Och Mölndal ligger under mot Huddinge med 0-2. Ja. Det ger hästen i dagsläget. Likadan placering, va? Ja, där. Det är sjätte platsen. Frölunda lever ju dock lite farligt här. Man kan väl räkna med att Leksand kommer att slå Boro förmodligen. Det vore en knall annars. Boro har tagit en poäng på hela säsongen i Allsvenskan på bortaplan, resten hemma. Leonard, oj, intelligent, oj, nej. Mycket kall och fin fint, ställde helt Frölunda backen. Tyvärr fick han pucken lite för långt framför. Ska vara offside. Offside. Det är lite överraskande, det är just sådana där saker som Leonard gör som är oväntade. Det finns ibland inget försvar till det, men då har man en öppning. Alla hade väntat sig då att han skulle skjuta ett skott eller göra något liknande och då. Och långt kallt kvar på uppen. Här ser vi det. Åh, det är en enorm. Ja, lite otur där att han får pucken för långt framför sig. Firsov inne. Det är det som kallas. Mycket folk på liten yta. Det var så sjukt av utespelarna som var på 2 kvadratmeter. Som provar motattacken. Karlberg är giftig på. Ah, får ett ner sig lite kuligt pucket. Skott! Moen! Står still och... Ja. Håkan Nordin som faller i sargen som Thomas Johansson. Bra pass Firsov, Thomas Johansson. Håller pucket. Ska spela Firsov men det blir lite för påannonserat. Frölunda läste av det. Moen, Karnbäck igen, på väg igenom, ställer till för 3 här. Farligt, oj. Ja, det där är följden av... Terrorkoskeln. Ja, terrorkoskeln. Det är följden av att det börjar liksom anfallet innan, att hästen agerar lite tveksamt. På pucken i trängt läge, står still, skickar ut han lite på chansning och det gör att så småningom så får man ett nytt anfall där Koskela skjuter behärskat hårt i nättaket. Det är elitseriemässigt. Ja, det var det. Nummer 13, Tero Koskela. Passning på nummer 12, Mikael Andersson. Tiden för Blåvittemålet, 3.57. 0-1. Ja, har vi tredje femman inne. Det lickar man som över blå, över röda med pröhull in i anfallszon. Hellegård det. Stör först. Passa upp nu andra sidan. Ja, kommer offside var det. Sen passning. Oj. Farligt. Ett onödigt farligt här. Ser man inte upp. Ja, Jalo som får skicka ut pucken. Andrum. Bra passningsspel av Frölunda som skär rätt igenom. Det är en utvisning. Ja, släcker sluten. Micke Andersson skjuter farligt skott utanför. Där kommer pucken ur zon. Det beror lite på att hästens femma i det här läget tappar lite positioner, spelar lite odisciplinerat och vips så är Frölunda där och får en massa så kallade genomspel. Det är Risto Jalo som får sätta sig på botbänken 2 minuter.
matchen kan helt plötsligt vara inne i nästan ett avgörande skede här. Hux flux. Tycker Frölunda har skapat ett par tre farliga chanser. Ja, börjar perioden bäst och i med det också fått 1-0 ledning. Det har varit lite mönster tyvärr för Vita Hästens del att andra perioderna på hemmaplan har sällan vunnits. Tvärtom har varit spel av skiftande kvalitet och kommit i underläge. Försvara sig hästen då med strid. Martinsson. Leonard Myrvold backar. Frölunda som försöker organisera då ett 5-4 spel. Det är riktigt vakna. Stefan Larsson. Vicka Andersson, bra pass. Oj, oj, oj. Mats Lundström fick inte till direkt skottet. Strid, Myrvold stressar bra, men Frölunda behåller pucken. Där är i alla fall Pelle Martinsson hårt ur zon. Spelarbyten, Sundqvist in. Peter Berntsson som stöter in pucken. Gränsen pass, till offside. Farligt. Farligt. Vi håller greppet och trycket. 45 sekunder kvar av utvisningen. Får lite stress. Pelle Martinsson, Johnny Strid jagar. Frölunda behåller puckkontrollen bakom hästens kasse. Nej. Bra pass. Bra täck, Pelle Martinsson. Mats Lundström bakom hästens kasse. Stefan Larsson. Bra plockning, Tommy Lander. Ja, där skaffar sig Frölunda en par farligheter. Skottet här ser vi det. Stefan Larsson som Tommy Lander plockar ganska snabb. Det är Jonny Strid som går ner och täcker när pucken går över honom. 14 sekunder kvar av Jallos utvisning. Vi har Firsov Eriksson, Torssell, Sundqvist backar och Thomas Johansson ska hjälpa Firsov att döda utvisningen. Klockren vinst för Firsov bak till Sundqvist. Lyfter ut den och ner i Frölunda zon. 5 sekunder kvar av utvisningen, så det här klarar Vita Hästen av. Samt uppspel där. Jonas Ed. Och Jall, Firsov, Thomas Johansson, ner i hörnan. Jall tar pucken. Sundqvist skott utanför, öppet mål! Sarri tur, Firsov Eriksson. Ja, det var biljardstöt som kom tillbaka ifrån sargen som då Firsov kom precis rätt. Här ser vi det. Det är Jall som har spelat upp till Sundqvist som skjuter ut till vänster utanför. Algotsson ligger ner och sen Firsov kommer upp. Firsov i höger bildkant. Ja, stött. Perfekt klubbladet. Men det är väl ganska dålig vinkel. Ja, men det är just den där känslan att han kommer i rätt tillfälle. Ja. Mikael Andersson som skjuter lite på måfå ner. Jörgen Palm. Fighting i hästens mål. Karli Heikkinen som... Ja, via Jeff Helligard hamnar pucken i mittzon. Är det ett bra läge för snabbt spelare som Norrgård? Kommer i full karriär runt kassen. Det håller pucken. Vänta på tillstötande spelare och få Jall och pucken i hörnet. Ingen riktig kontroll. Ner till Norrgård igen. Så kanske du kan komma in på mål, ja. Ja, på god väg. Bra pass. Inget riktigt skott av Hellegård tyvärr. Men han vinner tillbaka pucken snabbt och rappt runt kassen. Kommer inte in på mål. Och Jörgen Palm som via en bäckhandlyft i motion.
skaffa hästen så lite fart och fyndigt anfallsspel. Ja, tillbaka i matchen. Ja, verkligen. Nu, ett mål betyder alltid väldigt mycket. Det blir ju liksom en inspirations... Det möts direkt av en högre inspiration ett lag när man gör mål. På tal om mål så har alltså Leksand nu gått upp till 2-1. Ja. Och leder alltså mot Boro, vilket gör att man i detta nu är serie 1 i Allsvenskan. Ja. Jonny Strid, teckning, vinner Leonard. Kommer inte till ett riktigt skott utan det blir mest löst ner. Men det håller pucken i anfallszon. Myrvold som... Leonard igen. Kortas puck. Ja. Ja, bra försök av Rage, men backen var för mycket i vägen. Aj, aj, aj. Tre mot en läge. Ja, tycker inte riktigt. Nej, jag raskar till det lite. Ja. Just den här kedjan igen då med Berntsson, Lundström och Niklas Andersson som... Bra, fina dragningar av Rage. Nu kommer han i full karriär. Där var det stopp på blå linjen. Leonard Pelle Martinsson som... Björn Myrvold som är lite lugn och ro. Då börjar bygga upp ett nytt anfall. Det är för mycket lugn och ro där ett tag. Moen hinner först på den, ja. Peter Eriksson som skjuter till. Ja, inte så långt bort då. Thomas Johansson. Och hitta medspelare. Ja, ja, vi ser. Ja. Icing. På nästa Frölundas ledningsmål ska vi ha ytterligare en assistpoäng att utdela. Den tilldelas nummer 14, Patrik Karnbäck. Mm. 9.33, vi har spelat i stort sett halva matchen. Jämnt, 1-1, spelmässigt också jämnt. Fyrsov Eriksson som vinner tekningen i anfallszonen. Och Koskila som... Nej. Någon kan åka snabbt, ta sig förbi där. Ja, bra, fin åkning. Ordentligt uppvaktad. In i sargen. Fils och så. Se till att pucken behålls om en av Frölunda spelar, men även i Frölunda zon. Nästan skott Koskila utifrån. Farlig retur. Det gick bra. Kommer Hellegard. Ett bra läge. Fyrsov i bakgrunden. Och pucken där. Här är farligt. Går runt. Håller i. Algot som räddar. Bra försök. Väldigt bra försök. Vi håller pucken. Thomas Johansson bakom kassen. Ett hårt uppvaktad av Håkan Nordin. Frölunda vinner pucken. Sätter igång nytt anfall. Jallo som får börja om i eget mål. Och då står av inte. Vet inte riktigt varför, men... Ja, de tyckte väl att de påverkade spelet helt enkelt, domarna, i och med att pucken stannade på. Tog på domarna i det läget. Här har vi Fils och fintar skott. Ja, backen går ner. Inne. Går runt. Där blev han lite... Ja, varit lite störd. Det räckte det. Men han får väg ett skott. Sikta mellan benen. Algotsson täcker föredömet från klubben. Lite upphakad och han ska försöka nå retur. Peter Eriksson har ju spelat väldigt bra hela matchen. Har förresten gjort så hela säsongen. Kanske är totalt sett bästa spelare i den här säsongen. Toppar också den interna poängligan. Har väl med dagens mål gjort 14 poäng tror jag. Stämmer nog. Hellegard 13. Ja. Det är Jallo som vinner teckningen. Lyckar man. Hylander som stoppar.
Eike, det har hårt uppvaktat av två Frölunda-spelare, Micke Andersson som spelar ur anfallszon. Så börjar jag med mittzon, Jonas Hed. Där var det stopp, Hellegård i vägen. Ja, det är bra, Jeff. Norrgård som sätter lite speed. Lyckan man står i väg. Oj, bra plockning. Det var mycket fin sak av Serge Boisvert i den här slag. Thomas Norrgård som försöker få fart från egen zon, men blir tyvärr så är Mari Lyckan i vägen för puckframfarten. Här blir det. Och det föranleder då att det är Boisvert, va? Det är Serge Boisvert, ja. Kanadensare som kommer från Montreal. Har faktiskt ett Stanley Cup-guld tillsammans med bland annat Mats Näslund då i Montreal Canadiens. Ja, just det. Så att det finns en hel del meriter i det här Frölunda-laget. Ja. Har ju världsmästare också i Micke Andersson. Mm. Precis. Pelle förlorar teckningen. Frölunda skott. Ja, sånt där giftet skott på Nyl. Ja, giftet passning också. Pucken ur zon. Ragesson. Bra puckkontroll. Jonny Strid som skickar pucken till Icing. Icing. Medlems butikssiffra 3768. 3768 trots att det är inte så många luckor på läktaren. Det ser nästan fullt ut, eller hur? Ja. Utsålt ut. Men ändå inget jättedrag på publiken här. Lite lugnt på läktarna så här långt trots allt. Jonny Strid bökar och bänder. Frölunda vinner pucken. Stefan Larsson som anfall. Skott Niklas Andersson. Conny räddar. Leonard rundar egen kasse. Hårt uppvaktad. Bra spelat. Ja, tre mot två läge här. Åh, på Strid! Ah, jag når inte fram. Pucken lite för långt fram. Vad synd. Hörnet, Jonny Strid jobbar. Inte fram. Frölunda backar som avvärjer. Sundqvist ser till att den behålls i zon. Där var han ute. In igen av Martinsson. Mycket folk. Här har vi läge igen. Bra läge. Skott kanske. Kommer här. Algot som avvärjer. Bra sargspel, Peter Eriksson. Rejält och bra. Forssell, Johansson. Ah, vi tappar lite så här. Soppen. Väldigt bra Sundqvist backspel. Folk ut bland Frölunda spelarna. Det är väl just de här momenterna som det har blivit lite för mycket av den här perioden. Att vi i Vita Hästen då tappar en del puckar i mittzon och de är inte Frölunda sena att ta tillvara och anfalla direkt då. Då Vita Hästen spelar på väg upp i banan och så tappar man pucken i mittzon och då är man alltid känslig bakåt. Torssell, Sundqvist, Eriksson, Johansson, Moen. Firsov Eriksson har statistiskt sett vunnit 6 tekningar så här långt, förlorat 5. Conny Lander som har lite problem med utrustningen. Och rem med benskyddet som inte. Ja, de har en del grejer på sig. Ja. Alltid något som kan. Det är Thomas Lager där som håller på och hjälper ju landet till rätta. Ja, det är tog Lindqvist tag i biten. Lagledare Göran Lindqvist till vänster och Thomas Lager till höger. Gylander som har agerat säkert i målet hittills. Målet var inte mycket han kunde göra åt det.
small till i nöttaket. Ja, spelar mycket inspirerat. Det är ju en väldigt säker målvakt, men ändå i år har de väl inte riktigt spelat lika säkert som kanske de två senaste säsongerna. Då han har varit fruktansvärt bra helt enkelt. Ja. Lite mer vacklande i år. Det ligger väl kanske en del i det att Vita Hästen i år satsar mer på ett eget och ett offensivare spel. Vilket gör att målvakten en del gånger kan bli lite mer utelämnad än. Tidigare säsonger har ju Vita Hästen spelat ett extremt utpräglat försvarsspel. Sen har ju målvakten den mest utsatta positionen av alla i den här hallen. Ja. Inte bara framförallt om man tar både publik och framförallt våra spelarna. Det gör man det minsta lilla miss så syns det. Ja visst. Lite hårdare tag. Lite skärmytsen där med Magnus Sundqvist. Ja, det är deras ny Christian Lechthaler. De var väl inte riktigt överens. Matchen börjar väl att likna lite grann i karaktär förra gången som Frölunda gästa Himmelstadrundshallen var för två år sedan. Säsongen 88-89 i Allsvenskan. Den matchen slutade 2-1 till Vita Hästen. Det var också en sån här jämn match. Dennis Ström då, den numera flyktade spelaren till HV71 som gjorde båda hästens mål den gången. Ja. Sean Fyrusson kan ikläda sig den rollen ikväll då. Han har ju börjat bra. Ja, här, ja, tusen. Lång klubba där på Sundqvist. Nära ett friläge. Ja, han ligger där och är giftig. Lyckas man som inte får ordning på pucken. Trång situation. Blåser de för blockering. Som inte finns. Som inte finns. Några gånger. Det är helt enkelt en feghet från domarna att de blåser blockering. Det är utvisning så fort det är blockering. Det är, alltid någon, ju... det är alltid någon som vill att det ska bli blockering, annars så blir det inte blockering. Det finns några enstaka fall där man ramlar över pucken och inte kommer loss, men... En del av domarna brukar ju verkligen mana på spelarna. Att spela på och nästan skrämmer livet ur. Ja, men det är domarnas uppgift att se till att reglerna följs. Tur och skicklighet där. Han fick kvar pucken i deras boysvär. Jalo som ändå vinner pucken bakom och spelar. Heitele som lyfter ut den. Niklas Andersson, kvick forward. Strid och Leonard blev för mycket. Så Rage chansen då. Bra, bra. Stefan Axelsson som... Där kliver Rage fram. Skott! Mitt på Axelsson. Rager lite på gång här och gräver och får fram pucken. Framför mål, tack! Oj! Oj, nej! Pelle Martin som inte riktigt koll och inte Leonard heller. Bra målchans. Ja, mycket djup. Farligt djupledspass. Här får Rager bra läge. Så man kan slita sig fram. Skott! Bra skott! In på mål! Retur! Thomas Johansson inte, tyvärr. Bra läge. Jättefint. Frölunda börjar om bakom egen kasse. Långt djupledspass upp till Karnbäck. Spelar vidare då till Axelsson som... Och där är Firsö på snorpucken. Moen hinner först på den. Ja då. Fint. Ja, listigt inspelar Firsö. Mm.
pucken igen själv. Bra att Thomas. Själv, skott i hasorna så att säga på. Carlbäck fri. Carlbäck av alla. Aj! Väldigt, ja, väldigt stark dragning, det var mycket snyggt, men ändå lite turligt. Tillfällighetsmål verkligen, där skjuter alltså Torssell i benen på Moen och pucken går direkt ut i mittzon till Carnback som också har lite tur att han får in den. Fint det här går vänster och sen kommer på den med klubban, men tyvärr över linjen. Men det är ändå som vi har varnat för några gånger här, att just Carnback ligger ju på lur där uppe i mittzon hela tiden. Ja, vad ett bra exempel på det. Röda Deming 1-2 på skytt nummer 14, Patrik Carnbäck. Passning nummer 29, Stefan Larsson. Tiden 17-14. Ja, det är ingen tillfälligt att Carnbäck gör mål. Nej. Det händer då och då. Gjorde en del poäng i fjol som du sa. Och han är ju med i toppen av poängligan i Allsvenskan också. Jag är inte helt uppdaterad i och för sig, men jag vet att han är med i toppen. Då är lite avslaget på läktarna här igen. Här ser vi Rages chans, den är inte alls tokig. Så Algot som tänjas, så är det tur där på. Fyrs och vi nästan, eller Rickard får nästan tag i returen också. Lite ur balans. En utvisning, Frölunda spelare hakning. Heikele bygga på ett anfall, nej. Hösten precis som i första perioden chansen att spela sista delen här då i ja, spel 5 mot 4. Ganska identiskt, jag tror det stod 18-20 någonting på klockan, ja, då. Vi provar med Rauge, Strid, Martinsson, Torssell, eller Myrvold, Leonard Backar. Vinner pekningen, just Strid. In i anfallszon kommer Myrvold. Pucken blir kamp mellan Strid och Rauge som skickligt stor åt sig pucken. Vi ser om vi har några lösningar på det här. Strid, Martinsson, upp till Myrvold. Eller Martinsson, ner till Rauge. Tanken är att få endera backskott, eller i det här fallet nummer 24. Strid till skott står mitt. Här kommer Myrvold. Högt över. Vi har ett meddelande till Vita Hästens juniorlag. Laddade för skott lite för länge där. Får ju egentligen passningen då från fel sida så att säga. Samma femma fortsätter. Vi har 35 sekunder av utvisning. Även samma manskap i Frölunda med världsmästaren Micke Andersson i spetsen. Håkan Nordin är ju också en gammal Rinkräver från Färjestad nummer 21, vänsterback. Gjort en hel del landskamper. Här får vi bra läge efter teckningen. Johnny har vunnit en del teckningar här på slutet. Skott utanför Leonard, men Pelle Martinsson behåller pucken. Mycket bra gjort av Pelle Martinsson att läsa och gardera upp sargen. Ja. Kamp, den är Pelle som vinner. Mycket bra Pelle. Martin. Myrvold och så över dit och så har Leonard skottläge. Samma läge. Oj! Nej, högt, inte högt över, men över var det, nära krysset. Börjar om i det här hörnet igen med Rauge. Täcker av motståndare. Går vi igen och skjuter. Leonard behåller pucken i zon. Där fick nallaren från rätt sida. Utanför tyvärr. Leonard som får hjälp av Rauge. Han, ja då, här. Back. Skott kommer. Styr Strid strax utanför. Bra 5-4 spel. Mycket. 36 sekunder kvar av perioden och 26 sekunder kvar av utvisningen på Frölunda spelaren Borsi där. Jag ser det Leonard skott strax. Ja.
lite lägre så går det rätt in i krysset. Man får naturligtvis sikta där öppet, men faktum är att egentligen så bör man skjuta kanske vid första stolpen i de där lägena. Eftersom pucken ofta kan rinna ut ur zon om man skulle missa målet på den bortre stolpen så att säga. Men Martinsson var ju föredömet där och täckte upp. Nu kommer Fils och har den till pucken, får den nu istället. Ja då. Eller går och igen slutet. Kanske. Ja, då. Ja, ja, tyvärr. Fel färg på tröjan. Boavär är inne på isen igen för Frölunda. Ja, Johansson! Ingen åtgärd från domaren. Ja, lite. Jeff Fällegård och Niklas Andersson som har lite med uppgörelse. Så det här föranleder någon. Ja, det är nog inte lönt Niklas Andersson försöker på. Jag skulle inte tro att han går på rätt kille. Så. Ja, lite för kort i rocken för det. Hetta till lite. Ja, Johnny Strid lite på Karnbäck lite grann. Där. En del av spelarna börjar vandra ut i alla fall. Ja, Strid ska snacka lite grann, han är inte riktigt överens. Bra, där med Stefan Larsson. Nu är det Edlund. Har gett sig på fel spelare Vita Hästen tror jag. Hällegård, Strid och Rage. Ja, det verkar lugna ner sig. Jag vet inte om det blir några utvisningsföljder av det här kanske. Låt Rudda vara jämnt. Skotterna i första perioden var 9-6 till Vita Hästens fördel. Och nu blev det? Nu blev det 9-14. Så Frölunda har tydligen vaknat till. Vad skotten har betraktat. Och leder ju också matchen så här långt. 2-1. Jag ska ta mig neråt här igen. Ska vi få tag i boostet. Så återkommer vi in för tredje perioden. Ställningen 2-1 till Frölunda. Det ser väl ganska bra ut i alla fall, va? Ja, jag tycker nog vi ska utnyttja våra lägen till att göra mål lite bättre. Jag tycker att vi dels skjuter bort en del bra chanser och sen så skjuter vi inte i de lägen vi ska skjuta. Utan ett mål, det tycker jag är för dålig effektivitet när det gäller målgörande på 20-25 skott. Hur ska man kunna förbättra det? Ja, det är ju en lång process. Det är ju ingenting man gör på en dag, utan det är någonting vi har jobbat med hela säsongen. Det är ju generellt någonting som vi är dåliga på i Sverige. Att omsätta målchanser till mål. Tittar man på transatlantisk hockey så procentuellt sett så behövs det färre skott för att göra lika antal mål som vi i Sverige gör på fler skott. Då. Och även i rysk hockey så är man effektivare än vad vi är i Sverige. Vi har i och för sig sett på Frölunda här idag att man kan ju vara effektiva. De har via Karnbäck ett friläge som man gjorde mål på, och även deras första mål var ju distinkt och bra. Det kanske saknas lite sådana tag i Vita Hästen idag.
inte idag, utan det är också generellt. Det är någonting vi har saknat kanske hela säsongen. Och vi har ju inte direkt några naturliga avslutare om man ska prata om den spelarkategorin. Det finns inte så många i Sverige. Karnbäck som du nämnde i Frölunda är en sån. Och det är därför han är med i landslaget också. Så att det är ju så att vi har inte den spelartypen, utan vi får jobba lite hårdare för målen. Men jag tror i långa loppet så här under en säsong spelar inte så stor roll. Men i enstaka matcher så är det mycket viktigt att ha en bra avslutare. Jag måste ändå få fråga det här nu. I höstas då spelar ni ju ett stundtals bländande spel. Men i Allsvenskan så har det inte riktigt kommit upp i samma nivå. Jag vet inte om man kan säga att det beror delvis på att Risto Jalo inte har hittat riktigt rätt, eller om det helt enkelt är så enkelt att ni möter bättre lag. Ja, det är främsta förklaringen, men det är också så, du ser ju bara hemmamatchen här. På bortaplan har vi gjort en del riktigt bra matcher. Vi har ju bara förlorat 2 bortamatcher i Allsvenskan av 9. Du ser ju bara hemmamatcherna, så att hemmamatcherna är något sämre än de var i höstas, men det är precis som du sa då inledningsvis. Samtidigt så är det bättre motstånd här i Allsvenskan, och lagen bjuder ju på mycket, mycket mindre och är mycket effektivare när de får sina chanser. Så att det är en del i förklaringen. Hur ska det gå framledes här när det playoff stundar? Jag tycker ändå att idag ser man tydliga förbättringar mot tidigare hemmamatcher då, som jag kan jämföra med, precis som du säger. Ja, nu tycker jag väl i och för sig då att vi har en bra tendens i serien sen serien vände. Vi har bara förlorat 2 matcher, tror jag, sen serien vände. Och det tycker jag är bra, så att jag tycker vi har varit på rätt väg länge. Och vi har ju hela tiden pratat om att sista månaden, sista veckorna på säsongen är avgörande för säsongens bokslut. Så att det är nu det gäller. Det är nu det gäller att vara bra. Vi kommer att bli bättre och bättre, tror jag, för varje vecka, varje dag som går nu. Tömmer ni absolut sista krafterna idag här i sista perioden för att vinna matchen? Jag tänker på det ändå på onsdag, en mycket viktig match. Ja, eftersom du frågar så måste jag ju svara ärligt. Det är ju, i stort sett så är det ju klart vilken placering vi får i serien. Och vi kan alltså inte påverka vår situation genom att vinna. Så att vi kommer inte, eftersom du frågar, tömma allt som vi har, som du uttryckte då, för att vinna den här matchen. Men vi kommer göra så mycket vi kan för att vinna matchen. För trots allt så är det absolut viktigaste, det är det som kommer att ske nu på onsdag när vi går in i kvalspelet. Okej, det ska bli spännande att följa lottningen ikväll och se vilket lag ni ställs emot då. Ja, det tycker vi med. Ja, tack så mycket så länge. Hej. Då ska vi över till Jon Leonard, där vi var hemma och hälsade på i veckan. Kika på hur han har det. Hur går det? Hallå! Hey. Tjena! Ska vi komma in? Ja, det kan jag göra. Går vi in till den? Ja, vi kan inte. Ja, är det de? Ja, det är lite nord ifrån Boston, kan jag säga. Staten som heter New Hampshire. Och så kan jag säga, om jag kör bilen hemifrån till Boston, det tar en timme ungefär. Ni var en ganska stor familj, med många syskon. Tre syskon. Jag har en äldre syster och en äldre bror. Och sen en yngre syster. Så. Och alla vi som min syster, hon är 24, jag är 26, brorsan 28 och min äldre syster, hon är 30. Lagom avstånd. Precis. Vartannat år. Alla spelar hockey? Alla, eller? Utom min äldre syster, men hon var konståkare. Så. Men brorsan spelade hockey, college hockey i USA. Han var i Dartmouth College, som det hette. Mm-hmm. Och sen han har spelat också i England för 2 år. Jaha, och, som proffs? Ja. Så han var där i 86, 87 var han där. Sen har ni en liten tjej till i familjen, va? Ja, vår lilla hunden där. Hon heter Tiny. För att, jag vet vad det betyder, smal. Eller? Ja. Och hon... Hon är 13 år gammal och hon är stor favorit i familjen, vet du. Hon är jätte
gulligt och skönt att ha. Liksom. Om man nog åker hem efter en dålig dag eller någonting. Det är hunden som hon är lika glad ändå. Ja, precis. Ja. Hur kunde det komma så att du flyttade hit då? Efter college. Jag vill liksom nu fortsätta att spela. Och det var under college i sommaren har jag jobbat i olika hockeyskolor. Och då har jag träffat många grabbar och coacher som var som gör det samma som jag gör nu. Mm. Men spelet här, jag känner ganska många som har spelat i Danmark och Frankrike och Västtyskland. Och, så de spelar under vintern och sen åker hem i somras, tar ledigt för en stund och sen jobbar hockeyskolan. För att det är bra att man kan träna där också. Så är det. Och så jag tänkte att göra samma. Och sen jag lyckas med hästen. Ja. Så det är bra. Du har aldrig funderat på att spela med något annat lag i Sverige eller Europa än just Vita Häst? Nej, men det har varit bra här. Så det, jag har det bra med hästen och trivs i Norrköping. Och, så. Just det, du trivs med den svenska stilen, europeiska stilen om vi ser annars? Eller? Ja, det är... jag tycker om det. I början det var svårt liksom, att lära sig liksom, vad man ska göra. Och, men, din pappa berättade för mig en rolig grej. När du ringde hem. Ja. Första gången han frågade hur det var. Ja, han frågade mig om jag tyckte om den stora isränken. Och jag sa, ja, det så står som en sjön att spela på. Så. Men nu är det, ja, jag har lärt mig ganska mycket om den här stilen och men i alla fall jag tror att när jag spelar min bäst är det att jag håller med min amerikansk stil lite grann också, för att om jag försökte vara för teknisk och så där, sen går allting i helvete. Det kan vara så. Så jag har försökt liksom att göra vad jag kan bäst. Mm. Och det brukar spela hårt och defensivt och sådär. Annars då, när du inte lirar hockey här, vad gör du då? Hemma i USA har jag fått min flygcertifikat under sommars nu. När jag var hemma sist och så då är det kul där. Det är jätteskoj och så där. Kan du flyga hem själv då eller? Nej, jag törs inte. Nej, jag har inte så mycket för den här flygen, vet du. Jag har bara 60 timmar. Mm-hmm. Och så det är inte så mycket. Och jag har inte flugit här så mycket. Jag har varit upp med Kari Häckla. Ja. Så han är pilot. Ja. Och, så vi har flugit tillsammans lite grann. Ja. Och, men i somras nu när jag kan vi tänkt att jag ska ta nästa steg i certifikaten. Så jag ska försöka om jag hinner med under sommar att få min instrumentcertifikat. Hur är det med tjejer då? Har du några tjejer? En tjej? Nej, det har jag inte. Det är din lilla hund där typ hemma. Typ ung Carl kan jag säga. Ja. Det är jag. Du har din lilla hund hemma. Ja. Ja. Nej, men jag har ingen, som ni kallar det, sambo eller ingenting sånt där. Så. Nej. Inte USA heller? Nej. Så. Men det är ganska svårt ibland liksom, när jag är inte på en viss ställe för en lång stund kan jag säga. Förstår du? Liksom jag åker från och tillbaka till USA. Ja, just det. Så man kan inte vara fast med någon. Du har väl varit här i 4 år i alla fall, va? Eller är det fjärde året? Ja, fjärde säsong. Men det
under säsongen, jag har 8 månader sen åker jag hem för 4 månader. Ja, så det, efter den här säsongen blir det bara 32 månader. Ja, så. Men du måste trivas ganska bra i alla fall. Ja. Ja, det är som... Det är bra, det är fortfarande kul att leda i ishockey. Mm. Och sånt tid jag fick betalt också, så det, ja, just det är bra. Ja. Och sen jag har bra kompisar här också, liksom självklart i laget. Mm. Och sen utanför ishockey också. Mm. Så det är jättebra, och jag trivs det. Närmaste framtiden här nu då, hur har du tänkt? Törs man planera något som hockeyspelare? Man vet ju aldrig vad som händer. Mm. Vill du fortsätta spela med hästen? Ja, jag tänkte så där. Kontrakt tar slut nu. Under säsongen. Ja. Och, det här är sista på kontraktet alltså? Ja. Så får se. Jag har snackat med... Har lite kontakt nu med hästen att snacka med. Så vi... Får se vad det blir. Jag vet inte. Men hur känner du? Jag vill liksom spela ett år till. Jaha, då laddar vi för sista perioden. 2-1. Och vi börjar spela 4-4 eftersom det här lilla bråket i sista slutet av andra perioden föranleder då Hellegård 2+2. Niklas Andersson i Frölunda 2+2. Ja, vi har ju även hälsat på hemma hos Leonard här. Ja. Och det var ett trevligt besök. Det hände lite grejer efter kameran hade gått som inte kom med då tyvärr. Men att jag stannade själv kvar där en stund och då började... Då började han prata. Ja, då började han plocka fram nötfärs och grejer ur kylen och gjorde egna hamburgare. Riktigt amerikanskt. Karnbäck igen, vi måste avbryta Leonards besök och Karnbäck är på gång. Ja, det är säkrast. Forssell som droppar tillbaka till Sundqvist och han... Oj, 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 ödesdigert pass. Ja, det är mål. Tillkommer tack vare ett... man tar inte fram spelet ur hästens zon utan vi droppar för mycket och det läser Frölunda av. Vi får se det på reprisen här. Här börjar det då att det är Stefan Larsson som trots hård uppbackning och Thomas Johansson får iväg ett, ja, inte allt för märkvärdigt skott eller fösning in i mål som tyvärr går på vänster sida om Conny Ylander. 24 sekunder spelad. En back. Ja. Så är vi mål i friläge. Ja, det var naturligtvis ett mindre lyckat uppspel där från Magnus. Men det är hela perioden kvar så att det finns tid att reparera. Snöplig inledning. Mycket. En mot en, oj oj. Leonard som stabilt står i vägen för Koskela. Myrvold prova. Passar förbi en man, två man. Bara en kvar, pucken i behållning. Ja, kommer ner i sportsargen. Närkamp mot Håkan Nordin som het vinner tillbaka. Kommer vår Rauge som plöjer till lite. Frölunda kommer på nytt ur egen zon. Håkan Nordin över röda och lägger in. Risto Jalo som provar. Förbi en. Han är förbi med pucken, skott! Ja, det behövde Risto Jalo. Nu är Risto Jalo back in business. Det var ett gammalt hederligt tumbamål. Kommer ner från eget. Här har han tre stycken runt om som händer. Han krocklar sig förbi, ganska låg fart. Och sen mellan benen på Håkan Algotsson. Ja, han är ju stark, Risto.
Ja, det var en prestation. Det behövdes. Det har bara gått 1-23 och vi har hunnit med två mål redan, ett för vardera lagen. Så att det är lika utgångsläge igen som i paus. 2-3. Det var alltså 2-1 i början. Det var kul för Risto. Behövde verkligen det där målet. Har haft en liten tung period. Och nu så visar han lite grann av sin kapacitet. Eller mycket. Det, samtidigt en lite liknande mål som... Som vi sa minuten innan, Stefan Larsson i Frölunda var hårt uppvaktad också och fick iväg ett iskott som gick in. Det här var ganska samma läge som avslutning. Skillnaden var ju att Risto och Jalle här hade byggt upp alltihop själv från eget mål. Ända nere från egen försvar som tog han pucken då. Ja. Och åkte igenom bokstavligen fyra man. Igen, det är Karnbäck inne som är en lure spårvart. Torssell får folk över sig, men på sidan Thomas Johansson går förbi. Berntsson bra, det är hårt. Hakning som inte föranleder något. Peter Eriksson som driver in i zon. Lämnar bakom ryggen Thomas Johansson. Frölunda här. Här är Eriksson i ryggen. Sundqvist provar en mot en här, Thomas Johansson. Skott. Ah, lite slarvigt. Varken du eller bä av det. Inga öppningar för passningar. Johnny Strid som skickar tillbaka den. Man har förmåga att alltid vara i vägen. Ja, läser spelet bra i det här läget. Frölunda startar uppbyggnaden. Har ingenstans att spela. Håkan Nordin som då börjar åka själv. Hjälp av Bosvär är det väl. Det är fortfarande alltså spel 4-4. Ja, en minut kvar av det drygt. Avvaktande. Eller Martinsson som över röda. Diagonalt ner i Frölunda zon. Jonas Hed. Dropppuck som Julander på. Sen kommer Jallo i samma läge då. Ja. Ah, två gånger går det inte. Per Edlund tänkte det bästa. Ah, lyckarna kommer fri! Ah, tappar pucken i sista ögonblicket. Ah, synd. Behövt göra ett mål. Farligt här nu. Palm som inte kom fram. Heikele. Rialo. Nu tappar vi lite folk här. Micke Andersson. Lyckar man. Håll kvar det. Norrgård. Ja då. Och Heikele anfallslaget. Spelar vi med fem man på varje lag igen. Så Jarl och Show igång. Han tappar pucken i sista dragningen. Lite för långsamt. Det var Niklas Andersson, men det var Sundqvist med. Det var Larsson. Lundström. Själv. Ja, fint puck. 2-1. Thomas Johansson och Micke Sandström är med. Oj, oj, oj! Det var via Frölunda Berntsson som gick pucken strax utanför. Ja, det är Peter Eriksson i den. Det är Niklas Andersson som åter ställer till, men det är... Thomas Johansson. Det är många Frölunda-spelare i mittzon för att kunna komma igenom. Micke Sandström har alltså kommit in här då, förmodligen istället för Johan Moe. Ja, det stämmer. I Vita Hästens lag. Jag ser vi då puck som nästan Micke tar där på Berntssons klubba. Går en båge över målet. Ja, på sidan om. Micke Sandström fick aldrig läge. Frölunda behåller samma lag som... på ursprungsuppställningen hittills i Strid.
Kalla den tekningen vinst. För en del om och med. Myrvold. Pelle är misslyckat pass. Frölunda får stöta tillbaka pucken. Johnny Strid lyfter ut den. Mittzon. Leonard. Tråkla ut den lite. Ordentligt. Leonard. Ja, Johnny Strid. Mycket bra spelare. Ja, ja, Johnny. Och så har vi Rage friläge på pucken där. Utanför. Bra anfall. Perfekt pass till Norrgård. Högkort. Här är det mål. Kan det vara straff? Ja, gränsfall för straff. Jag antar att han dömer det. Nej, nej, han vågar inte det. Så är Micke Andersson framme och pratar med domaren. Det skulle vara intressant att se repris på det där om vi ska döma straff. Ja, precis. Här kommer det. Ja, det är ett friläge. Ja, där är han fri. Ja, där ska han ha dömt straff. Det ska vara straff. Spelaren är full fri. Ja då. Nej, helt och hållet fri. Ja, full kontroll. Ja då. Det är en straffsituation som inte blir straff. Ja, vi får säga åt han sen. Ja. Reglerna säger ju att spelaren ska ha full kontroll på pucken och ett friläge. Ingen annan mellan honom och målvakten. Och Johnny Strid 10 minuter här för osportsligt uppträdande. Kan tyvärr inte säga vad som skulle ha förändrat det. Johnny Strid alltså Vita Hästens lagkapten och har ju påtagit sin roll att prata med domaren ganska mycket, vilket också är fullt tillåtet som lagkapten. Jag vet inte om han skulle ha sagt någonting ofördelaktigt möjligen. Han har tydligen kanske hade samma uppfattning som oss, att det skulle vara straff. Ja, det... Men känner jag Johnny Strid rätt så hade han ganska vårdat språk. Det är överraskande utvisning. Men dömt är dömt. Johnny har i stort spelat klart den här matchen. Ja. Han har gått 6-12 av sista perioden och han åker på 10 minuter för osportsligt uppträdande. Det drabbar inte laget, utan det är ett personligt straff. Det drabbar ju laget så tillvida att vi blir en kort i uppställningen. Plus ja, att Johnny Strid med sin gåpåaranda betyder mycket för Vita Hästens lag. Okej, 5-4 har vi. Peter Eriksson, Thomas Johansson, Peter vinner pucken, Torssell, Sundqvist får lite problem. Frölunda som skickar ut den i mittzon. Det är Torssell som får börja med en ny uppbyggnad. Peter Eriksson som troligen kommer här och ner och hämta. Hoppar tillbaka till Torssell och sen Sundqvist diagonalt in. Ja, vi hinner inte först på den pucken. Inte riktigt bra, men en studsare så att de får kvar på den ändå. Ja, då. Bra Johansson, och så pass över. Ja. Mycket studspuckar. Ja. Stressa. Bra pass. Bra spel av Vita Hästen. Måste vi få ett hyfsat långt pass till nästa spel. Där, ja. Vi kommer ifrån sargspelet. Lite snabb och blåsa av här huvuddomaren också. Målet stod ju trots allt på sin plats och blockeringar är inte tillåtet. Nej. Kvar av utvisningen. 7.05 är alltså spelad av sista perioden. Rage Moen får då träda in i Strids roll tillsammans med Pelle Martinsson. Och med Myrvold, Leonard backar. Pelle Martinsson som... Ja, Moen får puck. Bra läge för Rage. Bryter sig in. Bryter fram pucken på mål. Och Moen bakom målet.
Hårt uppvaktad. Bra pass. Myrvold. Blå. Hörna har vi Rage som kan gå in lite kanske. Hittar. Bra backpass. Pass. Skott. Och där är pucken fri, men... Han blåser den båda. Han har i sig ingen möjlighet att se pucken. Nej, men han får stå i ett sånt läge så han ska se pucken. Ja. Bra powerplay av hästen här. Kvitteringspuck på gång, Klasse. Ja, den ligger i luften här. Här ser vi det är Myrvold då som har puck i blå, va? Fick ett bra pass av Rauge från hörnet. Där är Rauge redan på väg in. Och det ska bara in allting där. Ja, tyvärr inte pucken. Pucken ligger helt fri, men blåser. Svårt att komma åt i och för sig. Då ser vi Jalo, Norrgård och Hellegard. 38 sekunder på sig. Micke Andersson måste bytas. Skickar min Karnbäck istället. Ah. Ingen lycka i teckningen. Heikele. Där har pucken till Jalo. Sen får den där. Ja, går rätt in. Håller kontrollen bra. Så har vi back till Heikele. Bra pass ner till Hellegard. 15 sekunder kvar av utvisningen. Skott kommer från Heikele här. Ingen framför. Här har vi... Det är lite för billigt skott. Heikele som annars har sett skjuta ofta i lägena 5 mot 4. Tyvärr ingen framför på den här gången. Och sidablåst bedöms avsiktligt tydligt här. Och dras alltså nedsläppet ner till Vita Hästens försvarszon. Firsov Eriksson, Thomas Johansson. Micke Sandström. Firsov Tekra. Spel 5 mot 5 igen då. Ja. Firsov har faktiskt 8-8 i teckningar. Nu är det 8-9. Farlig puck. Och Schell som går ut på Frölunda forward. Micke Andersson. Peter Eriksson. Farligt här. Ja. Så, bra. Micke står tyvärr still i det här läget. Ja då. Bra pass. Men jag är lite orolig ändå nu för Frölunda. Ja, Micke Sandström som riv. Oh, ja. Spela på sig då. Mm. Thomas, ja, 1-4 nästan. Ja, lite svårt. Mats Lundström, fin dragning. Så duckar Pelle Martinsson. Duckar sig fram. Han är lite omtöcknad. Ja. Då vinner pucken ändå. Ja då. Bra jobb Johan Moen. Och Sandström åker ut på en hakning så kan jag tänka. Men ja. Möjligen inte finns. Hakning. Helt plötsligt Frölunda i 5 mot 4. Sandström som är en het spelartyp. Mm. Ja, då har han inte den här säsongen så mycket utvisningsminuter på sig utan han har varit liksom het inom gränserna. Mm. Norrgård och Jalo in och ska försvara för Vita Hästens del. Det brukar i början på säsongen i alla fall betyda farligheter framåt. Ska
skapade en hel del tillfällen i spel 4-5 då. Ja, gjorde en del mål också. Ja. I och för sig mot Avesta av de lagarna, men ändå. Ja, lite skillnad. Det gärna går ju väl också. Mm. Så länge gör de det bra. Frölunda får ingen riktig skjuts i sitt speluppbyggnad, men det är Karlbäck som tar in pucken och i närkant i hörnen. Karlbäck har pucken framför målstog. Det var läckt här. Väldigt fri. Offside. Offside. Ja. Annars är det så nu för Vita Hästen att man kan inte göra så mycket åt sin tabellplacering. Utan, vinner Vita Hästen så i det här läget då det står Björklöven Mora. Om Björklöven vinner den matchen då går vi förbi Mora om vi vinner. Förlåt, jag tittar på en gammal tabell. Man har inte fått med poängen som hästen tog i, nere i Boro på den. Det betyder att man går om Mora, ja. Mycket riktigt. Men ett oavgjort resultat eller förlust, det betyder ingenting. Ja, just det. Praktiskt sett så har det heller ingen betydelse om man kommer femma eller sexa. Utan det är fri lottning som det är ju kommer att gälla faktiskt sig. Så att det redan är lottat. Vem vi möter om vi blir på respektive ställe. Och vi återkommer till det efter matchen här, vilka som Vita Hästen kommer att ställa sig nu. Jonas Hed. Ja, där var det stopp för själv. Som, oj! Peter Eriksson som har... Ja, det är en för mycket. Men skickat vinna pucken i trängda lägen. Här får vi skottläge. Jonas Hed utanför. Pucken ur zon. 25 sekunder kvar på Micke Sandströms utvisning. Sundqvist lyfter ner till Frölundas kortplank där de får börja om speluppbyggnad. 12 sekunder kvar på utvisningen. Ja, klarar hästen av bra. Mycket bra. Och det är Niklas Andersson. Ja, det var det stopp. Myrvold kommer fram med långa klubban. Vita Hästen, fullt lag på banan igen då för Vita Hästen. Micke Sandström åker och byter. In kommer Noah. Konstplocket. Ja. Det. 7.56 återstår. Frölunda leder med 3-2. Hästen har inne då Moen Strid Drage. Moen Martinsson Drage, ursäkta mig. Myrvold. Strid har några minuter kvar i ja. Utvisningsbåset efter sin 10 minuters utvisning. Här var det närkamp som smäller. Ja. Det är Leonard, han är stabil. Ja, Moen som inte får med sin hoppande puck. Frölunda som bygger upp nytt. Blåser igen. Holsteryd har lite konstigheter för sig faktiskt. Provar vi med Jalo, Hellegard, Norris, Norrgård. Eikele lika med backar och sen Frölunda, Kornbäck, Lech, Pauler och Koskila i kedjan. Håkan Norin och Jonas Hedbackar. Eikele som börjar om vid eget mål. Forward, Stråker gör sig spelbara. Lyfter helt. Ja, ja. En tvåzon. Tog ner den snyggt då. Ja. Jalo som... Ja, det är en sån där löppuck kan man kalla det. Och Norrgård Håkan Nordin som på närkamp i hörnan. Hellegard stöter till. Tre Frölunda-spelare. Heikele i hörnet.
Ja, ett bra läge. Ja. Norrgård. Du håller pucken. Lyckamma. Nej, det blir för mycket hoppande puckar. Frölunda istället. Oj, oj, oj. Jag spelar om ett stort spel för Frölunda. Per och Koskela som gör sitt andra mål för kvällen. Ja. Mycket dålig vinkel så skjuter han rakt upp i nättaket. Lite tillfällighetsmål det också, men bra gjort av Koskela. Hårt pass som han skjuter direkt på. Gylander hinner inte med i sidled. 13-27 blev tvåmålsledning. Se här passet. Jag ser faktiskt inte vem ifrån det kom. Nummer 13, Tero Koskela. Passning nummer 14, Patrik Karnbäck. Det är Karnbäck. Ja. Det är Läktaler som också får den. Ja, ja, Sundqvist provar igen. Se om hästen kan replikera lika snabbt som förra målet här för Frölunda. Då var det Jallo som gjorde solen. Nu har vi Fyris över pucken. Ja, vi tar Thomas Johansson där med bra puck. Ja, får hjälp också. Det räckte inte riktigt. Nej. Sundqvist, Johansson hjälper till. Baka till Sundqvist. Lyft och pucken till Frölunda spelare. Leonard, Kuschel. Owen har bra fart. Många Frölunda spelare framför sig. För många. Håller pucken i zon. Leonard som stöter nu. Bra vändning av Leonard. Det är tre Frölunda. Ja. Ja, det är exakt 5 minuter kvar av matchen. Ja. Tvåmålsunderläge för Vita Hästens del. Det kommer naturligtvis att bli tufft att hämta upp det här. Det är liksom ingen organisation i anfallsspelet utan Frölunda stressar hela tiden så att det är ingen lugn och ro. Det här heller utan Mats Lundström. Det är 3-2 för Frölunda här. Lika Majalo kvar. Bra pass. Han har spelat snyggt. Ja, avvärjer vi Hellegard. Ja, då tar lite närkamp. Pucken ur zon. Björn Korsell. Peter Eriksson. 4 minuter kvar. Själv Sundqvist. Frölunda spelar naturligtvis på. Ja, får vi se om Fils och får läget. Trångt om utrymme. Ingen åtgärd där. Från både en Holsteryd. Det ställer 3-1 läge nästan. Koskela målskytt. Vänder upp. Här får vi kontringsläge. Oh, oj, ja. Ja, men här kom. Ja, oh, det måste vara. Ja. Tyvärr blir det inte mer än utvisning. Nej, sen är det faktiskt så att om man nu börjar fundera på straff så måste man vara över röda linjen innan man kan blåsa straff. Ja, just. Men framgår inte riktigt på den här bilden, men Thomas är alltså helt fri i det här läget. Det har han blivit i alla fall om han har fått stått på fötterna. Det var lite som i fotboll, där valde Karnbäck att ta en varning så att säga, ja. Istället för en frispelad motståndare. Det är väl sista chansen nu att kunna få ett reduceringsmål och sen kanske ja, i slutet ta ut målvakten och kvittera. Ja. Strid tillbaka. Sätt av sitt personliga 10 minuters straff.
går direkt in på isen. Mm. Tillbaks då i sin ursprungsuppställning med Martinsson och Rauge. Ja, och lura en, har vi en bakom oss då. Stressar hårt där på Martinsson. Ja, här kommer Rauge full. Så där pucken måste rinna. Ja, bra Pelle Martinsson. Myrvold back. Det är lite organiserat. Rauge, Martinsson och så Myrvold. Martinsson. Nu kan vi skjuta. Ja, på inga returer på rätt klubblad. Ja, vi har en läge här igen. Skott kommer. Hoppotäckande spelare. Leonard. Martinsson. Strid. Lite svårt pass. Ja. Leonard. Lite mindre stress ifrån Frölunda nu. Ja. Här. Vi vill Brage ha pucken inom. Aj! Ja, bra försök. Men Myrvold fick inte träff på pucken. Ja, då har vi Frölunda spelare som rensar och rensar. Men... ja, Pelle Martinsson har pucken under kontroll. Myrvold förlänger till Leonard. Bra spelat. Aj! Tyvärr fick han inte direkt skott. Strid. 30 sekunder kvar av utvisningstiden. Här är hästen på väg att byta, ja. Så det har varit lite missförstånd. Slarv. Ja, det blir för många jallo. Så får man pucken till skänks nästa. Ja, Sundqvist behåller pucken. Men ändå inte. Karnbäck. Berntsson. Ja, Jeff. Ja då. Vi provar. En mot en. Och ingen hjälp. Jo då, här kommer Sundqvist. Nej. Sluttpuck, farlig. Ja. Full fart på Norrgård. Ja då. Speed så det räcker. Vi får in något folk på mål. Han lyfter ner i. Ja, det är bara 25 sekunder kvar av matchen. Och ja. Hästen kommer inte ta poäng med all säkerhet. Nej. Istället upplagt för ett femte Frölunda mål. Bra räddning, Conny Ylander. Ja, vi kan summera Allsvenskan. Det var nämligen sista matchen då, som alla vet. Och Vita Hästen kommer på sjätte plats. Och det innebär att på onsdag gästas Himmelstalundshallen av Boden. 2-4 efter perioden. Kort resumé så kan man säga att Hästen inledde bäst och gjorde sin bästa period just i den första. Där man hade ett visst grepp på matchen. Och kanske hade lite oturligt att det står bara inom situationstecken 0-0 där. Sen är det lite si och så då med skärpan i andra perioden, vilket föranleder framförallt Frölunda att ta ledningen. Och sen är ju olycklig inledning av sista perioden då Frölunda rätt omgående gör ett ledningsmål. Gick upp till 3-1. Sen repeterade hästen rätt snabbt till 3-2, men närmare än så kom aldrig Vita Hästen. Utan Frölunda höll undan lite rutinerat och var duktig att spela i ledning. Och vi får gratulera Frölunda till vinsten i Allsvenskan. De har alltså vunnit Allsvenskan i med det här. Och speciellt som det verkar som att Boro tar poäng mot Leksand borta. Det står 3-3 där just nu. Bra i Vita Hästen var framförallt Firs och Eriksson. Och även, får vi säga, att backsidan. De flesta spelade bra och stabilt. Vi får tacka för oss och konstatera att Frölunda blev lite för svåra. Du fick rätt i ditt tips. Ja. Frölunda vinst 4-2. Tack för oss. Tack för oss.